Vad tycks? Ja, garva inte. Du såg likadan ut själv 59. Men allting började egentligen några år tidigare. Faktiskt då jag blev frälst. Jag blev lyckligt frälst. Min frälsare hette Elvis the King! Ja visst, och mitt förhållande till Elvis, det var ungefär som Carolas till Jesus. Och jag hade också mitt heliga kapell. Det låg i Stockholm, heter Nalen. På Nalen där fanns de tre klassiska bena. Nämligen Billy, Butt och Bert. Nej, nej, jag skojar bara. Det fanns brudar, det fanns bärs. Och det fanns bra musik. Och på Nalen där rockade också Sveriges egen klonade kopia av originalet. Nämligen, you know who, Jerry Williams! Svetten stänkte på oss och stod där och diggade honom. Jag såg ju på brudarna. Vilken reaktion. Kan han vara rockstjärna? Kan jag i alla fall försöka, tänkte jag. Så på vägen där så hamnade vi på samma skivbolag och där fick man ju inte heta Lars-Erik Gustav. Nej, man skulle heta... Någon sa någonting. Men man föreslog mig Harry Lam. Så, Harry Lam, tänkte jag. Nej, det går inte bra. Money soon. All right. Nej, det var för uppenbart. Då sa någon... Larry Moon! Ett fan, mina vänner. Ge en applåd! En relik från 50-talet. Larry Moon and the Moonlighters. Och så började faktiskt min musikaliska resa. Jail. The prison band was there and then began to wail. The band was young and then a joint began to sway. You should have heard and knocked out jailbird sing. Let's rock, everybody, let's rock. Well, everybody in the whole town below was dancing to the jail as a rock. Number 47 said to number 3, you're the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. I'm gonna do the jailhouse rock with me. Let's rock, everybody, let's rock. Hey, well, everybody in the whole town below was dancing to the jailhouse rock. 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 The jail has a rock. Tack så bra. Ja, ungefär så där kunde det gå till i den vilda ungdomens dagar. Jag har funderat och funderat. Sten Nilsson, var han en rocksnubbe, tro? Han var Larry Moon och jag var Stan Nelson, en av jazzsnubbarna där hemma i Värmland. Var på den tiden jag fortfarande trodde jag skulle bli socionom. Att det inte blev riktigt så, det gör inte så mycket, för att det visar sig att jag kommer ju att syssla med mentalhygienisk verksamhet i alla fall. Det började med att vi var några skolkompisar som satt hemma hos varandra och spisade plattor med Charlie Parker och Chet Baker och drack vin och försökte förstå meningen med livet. Och ju mer vi drack, desto mer begrep vi. Vi kallade oss för existentialister. Det var väl åt i, men det drog tjejer. Sen var det dags att börja praktisera under den här utbildningstiden. Och jag fick börja praktisera på ett mentalsjukhus. 5 dagar var jag där. Sen ringde brorsan och sa att nu är det klart med skivinspelning för bandet. Men hörni, det visade sig, det var en bra kombination det där. Jag menar, de flesta galningarna finns ju faktiskt i nöjesbranschen. Ja!
Vilket sväng! Gamla Jackie Desax blir som ung på nytt. Sten, jag undrar, Hasse Andersson. Vad gillar han på den tiden, tror du? Ja, jag undrar om han var Tommy eller om han var Elvis. Ja, jag tror han var traktens lokale rockkung, alltså. Tror du att han... Var han verkligen inte jag vill säga, freak på country redan då? Klamydia då?